Ja, det är bra gjort direkt och så kommer skottet i mål. Peter Reinholdt. Ja, det hinner inte gå mer än 25 sekunder in på den där utvisningen. Daniel Olsson lyfter in den mot Edberg. Och här då kommer läget och vilken räddning. Bollen ligger fri för en stund. Ja, kvitteringsmålet och där gick det sannoliken undan. Dan Johansson, och vad gjorde Thorengruppen egentligen? De stod så fullkomligt på den här varianten. Stenlund. Vi försöker skjuta, Drevs tar vid istället bakom kassen och så spelar han och här sitter 2-1-målet Johan Elving. Den här gången, den får en liten touch på vägen. Och det ställer väl kanske till det ännu mer då för Falkeid. 2-1 Sirius. Gustav Bredberg spelar fel. Kan uppstå ett läge för Thorengruppen. Marius Pedersen och då sitter kvitteringsmålet. Så där får man inte slarva i Sirius. Daniel Hernandez kvitterar fram till 2-2. Oj då, det går undan. Johan Eriksson har inte haft så där väldans mycket för sig i den här matchen. Här tar det 14 sekunder innan han på allvar presenterar sig. Ja, här sitter bollen i mål och han får lite revansch då till slut. Karl Kostov Bredberg. Och idag friläge Peter Berlin och här kommer 5-2-målet. Johan och Eriksson spelar fram. Peter Berlin gör mål även han i den här matchen. Går slutsignalen, Sirius vinner den här matchen i Umeå med 5-2.